Men du Gun, hur ligger vi till i minuten nu för stora scenen? Då ska vi se, vi har fyllt 380 minuter med talare. Så det är ungefär 2/3 med föreläsningar och så intervjuer på det då. Så ja, det är bra jobbat, Sara. Ja, tack detsamma. Hur många minuter hade vi förra året då? Då hade vi 550 ungefär, så att det är ungefär samma programupplägg, så att det är ju det vi ska fylla. Okej, så då har vi lite att jobba på när det gäller att hitta... Nej. Aha. Nu måste vi tänka på att vi ska få in panelen och sidekick som var så uppskattat förra året. Det måste vi verkligen ge bra med utrymme till, ja, tycker jag. Just det. Och sen så skulle vi ha film också. Ja, just det. Så att, Och vet du, jag har en del överraskning till dig också. Eller hur, va? Och jag ska hålla koll på projektet, kvalitetssäkra. Ja, lycka till, ja. Mitt lilla kontrollfreak. Men jag tänker på det när jag tittar här nu, vad många trevliga e-handlare vi har träffat nu i år. Det känns ju skitbra, tycker jag. Ja, det är faktiskt väldigt roligt att komma ut och träffa dem, tycker jag. Nu senast där med Stardoll. Vilka otroligt mycket data de har. 160 miljoner användarkonton. Ja, det är helt sjukt. Alltså. Ja. Sen ska jag verkligen se fram emot det här med Melanie Duncan som kommer från USA och prata lite mer kring Pinterest och man kan sälja med det. Ja, men det tror många är intresserade av att lyssna på faktiskt. Det är faktiskt väldigt mycket att se fram emot när man tittar på vilka det som ska vara med. Men ja, det är ett par månaders slutspurt nu innan vi har finslipat på allt. Vi har väl sådär en exakt 15 842 minuter och sen står du där på scen, Sara. Ja, det känns jättelugnt. Då kan man ju se på det där med överraskning och vem det är som överraskar vem, kanske. Alltså.